Laminatgolv ska läggas. Till det behöver man foam, sticksåg, multiverktyg, hammare, slagkloss, kilar och golvläggarjärn. För att dämpa ljudet i golvet ska man ha underlagsfoam under. Just det här golvet har redan förklistrad foam. Klicka ihop kortsidorna på golvet enligt förpackningens instruktioner. Om dörrfodret är i vägen så sågar man av det. Använd golvskivan som höjdmått. Men vänd på den så att ytan inte skadas av sågen. Såga av sista golvskivan om den är för lång och spara biten till nästa rad. Mät och såga till för eventuellt dörrhål. Klicka på och skjut in raden. Använd kilar mellan golv och vägg för att få ut det 5 mm. Golvet behöver utrymme att röra på sig när temperaturen i rummet ändras. Använd den bortsågade biten från föregående rad till start av nästa. Om den är kortare än 15 cm, ta en ny skiva. Om skarvarna skulle hamna bredvid varandra så såga av den en bit. Sista raden i rummet kan man behöva såga till på bredden. Glöm inte att lämna 5 mm mot väggen.